God fortsättning på det nya året 2024. Denna tisdag den 2 januari hälsar jag här ifrån Storkyrkan. Vi är ju färdiga med vår genomgång av själva Bibeln. Men jag tänkte att vi idag skulle ägna oss en liten stund åt själva boken i sig. För vi har ju pratat nu om vad som står på de olika sidorna. Men hur vet vi vad som faktiskt står där? Alltså, hur har själva bibeltexten kommit fram till oss? Och den är lite mer komplicerat än man kanske kan tro. Och då får vi hålla isär det gamla testamentet och det nya testamentet, för de har lite olika historik. Om vi börjar med det gamla, så har jag ju flera gånger antytt när vi gick igenom den delen av Bibeln ungefär när de olika textdelarna har skrivits. Men det betyder inte att vi har kvar liksom ett papper från 700-tal eller 400-tal. Utan det vi har, det är egentligen två separata traditioner. För det kommer att bli en delning redan på 200-talet före Kristus. För då gör man nämligen i Alexandria en översättning av den hebreiska texten till grekiska. Alexandria var ju en helt ny stad, hade grundats bara ett halvt århundrade tidigare av Alexander. Och i Alexandria fanns en stor judisk grupp. Och deras kunskaper i hebreiska höll alltså på att bli lite för dåliga. De pratade ju grekiska allihop. Så att de gör en översättning, och då kan också denna nya text läsas av alla andra i stan. Den översättningen kallas för Septuagintan, 70. Därför att enligt traditionen var det 72 rabbiner som satt och översatte i 72 dagar. Och sen när de hade översatt färdigt så upptäckte man att alla 72 hade exakt samma formulering. Och allt detta är ju verkligen nonsens, men det kvittar, det är en fin berättelse. Och det är den översättningen, Septuaginta-översättningen, som sen kommer att läsas av kristna. Det är den översättningen som kommer att översättas till latin och bli del av vår bibel så småningom. Och det är också den ordning på bibelböckerna i det gamla testamentet som vi har i vår bibel och alltid har haft. Problemet är bara att den judiska traditionen slutade liksom inte där 270 före Kristus, utan i det heliga landet, i det gamla Israel, så fortsätter man att grubbla, och kanon var inte riktigt färdigställd, exakt vilka böcker skulle ingå och vilken ordning skulle de vara. Så att i själva Israel hade man en annan ordning på böckerna. Och där tror man att ungefär runt år 100 före Kristus så är man liksom, då fryser man textvolymen och har inte fler böcker som man lägger till. Och sen kommer denna, liksom, om vi kallar det för den israeliska versionen, den hebreiska versionen, den kommer någonstans, tror vi, på 400-talet, kanske 300-talet, att vokaliseras. Det vill säga, man sätter dit små tecken för att visa vilken vokal det är, för att hebreiskan består ju bara av konsonanter. Det här görs i Tiberias, uppe vid Genesarets sjö. Och den gruppen som sitter och gör detta, de kallar man för masoreterna, som var alltså en språkgrupp, kan vi kalla dem för, som var ville att man verkligen skulle ha exakta och otvetydig läsning av den hebreiska texten. Och vi tror att det är så att de faktiskt gör liksom ett exemplar som är ur Bibeln, urversionen, den urvarianten med alla sina markeringar och sina vokaltecken. Det exemplaret tror vi sen hamnar av diverse olika skäl i Kairo. Och nu pratar vi alltså om korstågstiden.
Vi tror att det är det exemplaret som på 1100- och 1200-talet den stora judiske filosofen och tänkaren Maimonides hade som liksom sitt privata exemplar. Och vi tror att det är hans släktingar som sen förvaltar boken i Kairo i några hundra år innan den sen förs upp till Aleppo i nuvarande Syrien, där den ligger i synagogan ända fram till 1940-talet då den transporteras upp till Jerusalem där den finns idag. Denna kallas då för Codex Aleppo, eller Alepporullarna, för det är ju skriftrullar. Och där finns tyvärr inte hela, men ganska stora delar av det gamla testamentet vokaliserat på hebreiska. Och man kan säga att det är den versionen som alla judiska biblar är byggda på. Det är den ordningen och det är den ordalydelsen. Så redan här märker du att det finns liksom två lite olika varianter. Den grekiska Septuaginta-översättningen och den här hebreiska versionen som vi då kallar för Aleppo-rullarna. Det är inte någon väldigt stor skillnad. Skillnaden är framförallt ordningen på böckerna. Ordalydelsen är inte så stor. Men där är några stycken passager där översättningen till grekiska verkligen har gått lite vilse. Och det har blivit lite konstigt. Men det är inte så att det är en helt annan sorts text. Och när bibelarbetare och översättare då vill ha ett helhetsgrepp om detta, så den enda bibel som finns rent fysiskt att ta på, som är liksom komplett och som är så gammal som möjligt, som är helt och hållet komplett, den finns i Sankt Petersburg och bär namnet Codex Leningradiensis. För att då heter staden Leningrad. Och den vet vi är skriven för lite mer än 1000 år sedan. Så det är liksom det äldsta exemplaret som är helt komplett. Sen tror vi att Aleppo-rullarna är äldre, betydligt äldre. Men de är inte helt kompletta. Så där har vi det gamla testamentet. Och det är alltså från denna Septuagintan och så, som jag sa, den latinska översättningen görs in i den katolska kyrkan. Och det kallas för Vulgata-översättningen. Och den görs på 400-talet av Hieronymus. Och den översättningen kommer ju att vara helt allenarådande ända fram till Luther. Alltså i 1000 år så kommer denna översättningen vara den enda giltiga i den kristna västerländska kyrkan. Sen kommer Luther att göra en översättning till tyska av den texten. Och först på 1900-talet har man valt att gå tillbaka till de mer ursprungliga hebreiska texterna. Så det är därför att Bibel 2000 är ganska annorlunda mot vad vi är kanske vana vid. Därför att den har gått tillbaka till en annan sorts ursprungstext än de tidigare västerländska som bygger på den här grekiska översättningen. Som trots allt inte är helt perfekt. Så det var den gamla testamentet. Ni märker, det är ganska spretigt och ganska svårt. Fast det är inte så att det har funnits helt andra versioner som är borta, utan vi pratar om formuleringar, vi pratar om vissa verb, vissa uttryck och så. Och de skrifterna som inte fanns med i den ursprungliga Bibeln, ja, de finns fortfarande och kallas för apokryferna. De finns ju med i vår Bibel idag och de är helt enkelt bara skrivna så sent i tiden att de inte liksom hann med att komma in, men de finns ju där i alla fall. Nya testamentet däremot är ju en helt annan historia. Där har vi två stycken texter som finns kompletta, som vi tror är skrivna i Egypten på 300-talet efter Kristus. Så de är ju 1700 år gamla. De är inte 2000 år, men de är ändå 1700. Den ena finns i Vatikanen och kallas därför för Codex Vaticanus, och den andra Codex Sinaiticus finns i British Museum i London.
och den hittade man ju i Katarinaklostret på 1800-talet. Men så Nya testamentet är inte alls lika komplicerat. Däremot kan det vara lite kul att veta att det där med kapitel och verser, som ju vi tycker är så viktigt och bra att ha för att kunna hitta i bibeltexten, det är ju någonting mycket, mycket nyare. Det fanns inte från början, det var det ett enda löpande flöde. Och det är på 1200-talet i Paris som man hittar på kapitel, och det är också i Paris man hittar på detta med verser, och då är vi alltså nere på 1500-talet. Så det är en boktryckaruppfinning, skulle man kunna säga. Idag är alla överens om den där kapitel, någorlunda åtminstone, kapitel- och versindelningen. Så att den finns liksom i alla biblar, och det är tur det. Nu har vi då kommit fram till kanske den absolut viktigaste frågan, som är så där självklar att man aldrig ställer den. Nämligen, varför är Bibeln en bok? Varför ser den ut så här? Varför har vi inte en skriftrulle? Judarna har ju fortfarande rullar i synagogan. Och Gamla testamentet är ju skrivna på rullar. Nya testamentet har aldrig skrivits på rullar, utan i sån här bokform, alldeles från början. Varför det? Detta har man grubblat väldigt mycket över. Hur kan det komma sig att de kristna väljer en helt annan form för sin text? Det var ju inte för att liksom, boken fanns inte på det här sättet överhuvudtaget. Den uppfinns genom Nya testamentets form. Och då tror vi, det här vet vi ju inte, va, men vi tror att det skulle kunna bero på att den allra äldsta delarna i det Nya testamentet, det är ju Paulus brev. Och Paulus brev är ju inte någon tjock historia, utan det är ju ganska korta bitar. Och att de helt enkelt skrevs på ark, som var lätta att vika och som man då kunde ha efter varandra och bläddra, och inte som en lång rulle. Och då kunde man bara lägga på, eftersom som det kom nya brev så samlades de liksom, och så sydde man där bak. Och att detta skapade liksom boken. Sen kan ju böcker vara olika tjocka och höga och långa, men det här med att man bläddrar fram och tillbaka skulle ju visa sig vara så praktiskt. Men vi tror inte att man hittar på det för att det skulle bli praktiskt. Vi tror att man hittar på det därför att själva texten i sig var korta brev som binds in på det här sättet. Sen när evangelierna skrivs, ja, då fortsätter man på detta sätt. En bok på det här sättet med hopsydda blad kallas för kodex, till skillnad från rullar. Så Gamla testamentet är alltid skrivet på rullar, och Nya testamentet är skrivet i kodexform. Sen har det varit inte på papper som vi är vana vid idag, för den tekniken hade man inte, utan ofta var det pergament eller papyrus. Kunde det vara. Så själva materialet var inte nödvändigtvis, det var inte det som var den stora skillnaden, utan det var just formatet. Så det är väl spännande att tänka sig att Nya testamentet bryter en ny mark vad gäller just form. Och det gör ju också att i synagogan, ja, då läser man ju än idag, varje år läser man liksom igenom de fem Moseböckerna, för att man rullar sig igenom dem. I kyrkan så hoppar vi ju hejvilt mellan olika bibeltexter tematiskt. Det hade vi aldrig kunnat göra om vi hade haft det på rullar. Det hade blivit helt omöjligt att rulla fram och tillbaka ju. Men tack vare boken kan vi bläddra fram och tillbaka. Så därför tänkte jag att vi ägnar den här årets första vardag åt den här liksom frågan om hur har själva bibeltexten kommit oss till dels. Och sen vet ni ju alla att i och med reformationen och Luthers översättning till tyska, ja, då ska ju alla biblar översättas till folkspråk. Och det var här i Storkyrkan som Olaus Petri och hans bror Lars översatte Nya testamentet först, och sen även Gamla testamentet,
under 1500-talets första decennier. Och det var här inne, strax bakom mig, som Bibeln hördes på det svenska språket för första gången. Och det är då man helt enkelt skapar ett svenskt språk. Därför att det är i den översättningen som man lägger på bokstaven A som slutbokstav på verb i sin bestämda form. Springa, baka och så va. På danska finns det ju istället bokstaven E där. Och då får vi en skillnad mellan danskt och svenskt. Det är bokstaven A i verbens infinitivform. Fanns det åtskilliga andra skillnader också. Men allt detta skapas precis här där jag står nu eller strax bakom mig. Så det är en lite längre film idag för att bibelböckerna är ju så spännande. Sen imorgon då kommer en, liksom en liten ny start på de återstående dagarna innan vi går i mål. Men du får hålla dig nyfiken tills imorgon innan du får reda på vad det ska vara.